Jag heter Ingrid Sonneby Ljungestig och jag arbetar som konstnärlig ledare och skådespelare på Torgteatern. Torgteatern är en fri teater som turnerar med scenkonst främst för barn och unga. Torgteatern kombinerar olika konstformer i scenspråket med interaktiva arbetssätt för att bidra till en fördjupad konstnärlig upplevelse hos publiken. Namnet Torgteatern kommer från ordet forum som betyder torg. Torgteatern vill verka likt ett mobilt torg. Ett torg där människor kan mötas och ta del av scenkonst som speglar och synliggör vår samtid och den värld vi lever i. Vi skapar scenkonst som är aktuell för vår målgrupp. Och därför så är det viktigt för oss att arbeta i tät dialog med dem. Manusarbetet pågår ofta parallellt med vårt undersökande arbete kring tematiken och aktuell forskning. Vi jobbar också med teater, drama och musik i skolan och förskolan. Skynda på är en föreställning för barn mellan 1-5 år som belyser frågor om tid. Vad är tid? Och varför är det alltid så bråttom just när det är som roligast? Klockan 07:20. Bråttom! Skynda på! Vad är rädsla? Vad är mod? Och kan man vara modig fast att man är rädd? Kanske tar jag vägen över vulkanen. Wow! Det där är mitt mod som gör så att jag vågar. Nej, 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 nej! Det är alldeles för farligt. Det här är min rädsla som varnar mig för det som kan vara farligt. Jag är rädd för stora hästar. Jag är rädd för små och små bin. Jag är rädd för att ha gäster. Tänk om jag tappar mitt porslin. Jag är rädd för att vara ensam. Jag är rädd för en basil. Bokäventyret är ett interaktivt, språkutvecklande och läsfrämjande dramaäventyr för barn 5-7 år som spelas på bibliotek. Här är barnen både åskådare och aktiva deltagare. Med fantasi, scen, konst, sång och rörelse vill vi väcka barns intresse och lust för språk, litteratur och läsning. Nu har ni haft Skapande skola-projektet Spela roll i er klass. Hur var det? Jag tyckte att det var jättekul. Ja. För att man fick vara med och göra olika roller. Spela ett eget rollspel och sen så föreställningen var bra. Och sen så att man fick spela med eller mot er eller vad man nu säger. Det var också jättekul. Så man fick man kände att man var med i själva pjäsen. Okej.
Forumteater är en interaktiv teaterform där eleverna tränar sig i att möta olika orättvisor och förtryck som man kan ställas inför i livet. I föreställningen Spelar roll vill vi på ett lustfyllt sätt låta elever på mellan- och högstadiet träna sig i att möta svåra situationer i vänskapsrelationer. Och jag heter Göra. Och jag heter Ingrid. Och jag heter Camilla. Och snart ska ni få komma in här i salongen. Hej och välkomna allesammans till Vem är spelar av Spelar roll. Programmet för dig som vill pröva olika roller. Spelar roll är en forumteaterföreställning om normer, identitet och roller. När längtan efter att passa in och rädslan för att hamna utanför styr ens val, hur bryter man då sin roll? Går det? Då har ni fått hitta på egna scener och spela upp för era klasskompisar. Hur var det? Först var det lite stelt från början. Ja. Men sen när de andra hade kört det började vara ens egna typ på vågen. Ja, det här var Torgteaterns utbud. Varmt välkomna att höra av er.